Avsnitt 100, Tobbe. Och det. Några år. Verkligen. Sjukt, eller hur? Ja, Ja. det är Det, helt absurt. det har gått Vad fan fort. vi gjorde första avsnittet 2019 i studion på NDV. Ja, det är det som har försvunnit. Mm. Det vet vi inte vad det är någonstans. Nej, för att någon snodde hela någon jävel enheten. snodde i hela studion, va? Från NBV, va? Ja. Helt Dagen jävla efter, galet. jag hade inte varit där på ett år. Gick dit, skulle tanka ner skiten. Så var det en massa strul. Jag bara, fuck it, jag tar det imorgon eller en annan dag. Ja. Så dagen efter så går de in genom fönstret och snor allt. Det är helt jävla galet egentligen, alltså. Ja, det är sjukt. Ja. Verkligen. Men du, det är ett tag sedan du var med. Jag har kört lite solo ett tag. Ja. Men vi har haft ett gäng avsnitt på engelska. Men nu tänkte jag... Ja, det var en jag hade velat vara med på. Mm. Ja, okej. Men jag tror att vi kan få någon igen där, tror jag. Ja, Mr. VP i USA, för jag snackade med honom i våras. Ja, så blev det aldrig någonting, utan det blev det här uppehållet då. Och sen, Ja, nej men precis. Det har varit stökigt med tider när vi skulle boka in dem. Så han satt upp sent på natten och jag satt upp tidigt på morgonen för att få ihop det. Ja. Så att, men det har varit intressant i alla fall. Men nu så tänkte vi att nu kör vi. Det är ändå avsnitt 100. Och en av de mest återkommande sakerna under alla år du och jag varit med i VP-svängen har ju varit att tippa mästerskap. Tippa mästerskap. Ja. Och kanske en liten snabb flyover över klasserna som det har sett ut i år innan. Men det kanske vi gör när vi tippar samtidigt. Ja, men eller hur? Det finns ju lite, det finns en hel del att snacka om. Vi har inte faktiskt, det här året har vi inte snackat alls om säsongen. Säsongen, och det har ju faktiskt varit jag tycker att det har varit en väldigt intressant säsong på väldigt många sätt liksom. Faktiskt, det har varit många fina resultat och så vidare. Men vi kan väl, ska vi ta en liten snabb över säsongen först då? Och så hugger vi på. Kan vi göra? Vi ska se här. Vi kan ta det när vi snackar om klasserna. Ja. Lite grann. Ja, men precis. För vi har ju lite här då. Jag vet inte hur mycket man ser här, men man ser nog ganska bra. För de som tittar på YouTube kommer det här vara mer intressant än de som inte kollar på YouTube då. Men vi ska väl försöka snacka lite om det i alla fall. Det har ju varit, det var inte så många svenska tävlingar från början ju. Nej. Och det blev inte så många fler, men Norge hade några. Nej. Det har väl varit en säsong med lite färre tävlingar, men det har inte varit sämre ändå, tycker inte jag. Nej, det enda i mitt huvud är ju att trots att det har varit rätt många tävlande svenska hundar. Ja. Det har det. Den här säsongen så var det bara 25 hundar på SM. Ja, och det är väl det man kan liksom fundera över lite. Ja, det var ett mindre SM, men det var väl som vi hade 2017 ungefär, va? Ja. Ska jag tippa på. Men fantastiskt trevligt. Det var en skitkul tävling. Alltså, verkligen. På alla sätt och vis. Så att, den var skitrolig. Det var trevligt. Det var liksom, jättebra. Ja, vi hade bara 2017 när vi startade SVK så hade vi 21 hundar med på SM bara. Och då hade vi SM i Bottnarid. Så att det såg lite annorlunda ut på den tiden. Ja, verkligen. Det fanns så många banor. Ja. Förutom Bottnarid. Ja, men precis. Det var där vi kunde vara liksom. Men i år så har vi ju haft, det började i Västfold, en grym inomhustävling på matta där. Ja, sen så var det... Den mattan är... Ja, det är ju något i hästväg alltså. Ja. Vad hade vi där? Jo, men där gjorde ju dag 1 så gjorde ju Targa 2646 kilo. Och Birka gjorde 58,87.
Men det blev ju bara ännu mer sen på dag 2. Då drog de ju alla stenar som fanns där inne. 3149. Det är det som fanns. Så att, det är rätt absurt faktiskt. Ja, och pound för pound på 80-90 på matta är ju, det är helt galet. Är det? Ja, och det är lite det då just när det gäller det här med SM och antalet hundar och så med. Just att visst, det har varit en del matttävlingar, men fan matttävlingarna. Numera är det bara så att matttävlingar, där kan du dra kval. Det är inte som när jag var i Danmark och Skilla, mattspecialist, enda hunden som lyckades dra 35 pound för pound. Precis. Så att de är bra med matttävlingar. Ja, helt sjukt bra är det. Ja. Sen så var det Jären. Sen så var det Uppsala då. Matta igen. Sen Göteborg. Som vanligt är majdraget. Och sen så... Ja, det var där Tobbe klantade sig. Ja. Fan. Ja. Ja, men eller hur? Det blev lite... Vi fick köra ett fan på det, va? Ja, men precis. Det var där det var tänkt för Hanso-debut ju. Ja, det gick ju så. Men det är väl lite som det blir ibland alltså. Sen var det Norge igen, Summerpull och så Sommarkampen, Kristiansund, Norge, Uppsala igen. Uppsala hade 2 tävlingar i år. Och sen så var det uppe i Häll där, i Tröndelag. Och så Östfold och norska och svenska mästerskapen. Så det har ändå varit en gedigen säsong. Ja. Ska vi få bort det där rasförbudet i Norge bara, så hade det varit ännu roligare. Ja, det hade varit bäst. Eller att det åtminstone det var ett resultat i Norge som räknades för svenska mästerskapen för att gynna resande till Norge. Det kan jag hålla med om. Och speciellt som det var i år med 8 tävlingstillfällen. Jag menar, det kan vara lite bökigt. Vi säger det både Skåne. Du har en tik så kanske missar någon tävling. Och du har 70-75 mil till Uppsala. Här ser vi verkligen alltså, vikten av, ska man väl säga, om man tittar på vad heter det? Olika grupper runt om i landet. Vikten av att det faktiskt byggs banor liksom. Ja. Läget är som det är. Och jag menar SVK har gjort det skitbra utifrån förutsättningar. Så det är inte att jag klagar, utan det är bara liksom... Nej, men precis. Det är bara, precis. Det är bara så det är liksom. Verkligen. Ja. Och ska man då vara självisk liksom då, jag menar, skulle man vara i kris med sig hans och ett kval. Ja, Östfold är 34 mil bort eller. Ja, men det blir ju... Det är yxbacken typ. Ja, men precis. Så det är ju ändå hanterbart liksom. Ja. Och men det är ju, man ser ju det att det behövs ju... Ja, men det behövs fler banor. Det har vi tjatat om i många år liksom. Jag vet inte riktigt vad lösningen är, men jag önskar att det fanns fler banor runt om i landet. Så det kunde vara fler tävlingar överlag. Ja, eller... nu när faktiskt Kevin och Lina har varit så jävla schyssta och liksom de har ju släpat runt den här jävla rälsen trots allt. Så jag menar på många ställen hade det kanske bara varit att hitta ett ställe. Precis. Ja, så att, men så är det ju. Och det finns, jag tror det finns lösningar på det där. Det är jag helt säker på. Faktiskt. Vi ser, jag vet inte om vi ska gå igenom så mycket resultat, men jag tycker att det har varit... Jag tror det bara rätt igenom klasserna liksom. Ja, men precis. Så att, men det har ju varit några tävlingar som har stuckit ut, skulle jag vilja säga. Vi har väl... Men det är som vanligt i Asker trivs bra i Vallberga. Sen så har vi väl, det är inte så många rekord på det viset då i år, men
Rälsen också då gjorde Asker ett bra jobb på. Vi har alltså jag skulle vilja säga vi kommer det sen när vi kommer till, men när man bara tittar lite snabbt över säsongen så Lycke och Johnny är ju en fight som är sjukt cool att se. Lyckes högsta nivå är helt magisk. Ja. Johnny är den coolaste hunden och samtidigt den dummaste hunden. Då, tillsammans med Papel då. Det var någon från Norge som sa, jag kommer inte ihåg vem, bara just det, nej men Johnny är lika dum som Papel, fattar inte när det tar stopp. Det är liksom bara, bara kör. Jag älskar den hunden, han har så mycket karaktär. Och så just det liksom en sportgrifon. Ja men precis, det är sjukt häftigt faktiskt. Och Papel då har ju säsongen har ju varit helt galen egentligen. Det är ju sjukt att det kan vara så bra. Vi har lite extra skoj. Vi har faktiskt haft några danska hundar som har varit med och tävlat i år också. Ja. Både Dumle och Obi. Dumle, det är en sån här hund jag liksom bara gillar. Precis, jag håller med. Sättet de gör det på och hur det ser ut och liksom allting. Liksom. Så det tycker jag är jättekul. Och kollar man Obi och man följer Obi på sociala medier så ser man ju att det tränas det ju. I alla fall en ny vagn nu också bland annat. Ja. Så, att, så jävla coolt. Ja, riktigt coolt. Och med höj- och sänkbara fästpunkter. Eller olika fästpunkter. Ja, eller hur? Du vet. En annan här blev helt överlycklig. Jag har tjatat om det i många år. Det är ju bara Finland som har det. Eller har haft, de har ju kvar det. De har ju kvar den. Precis. Poängställningen innan EM kan vi bara lite snabbt. Papel på första plats och Lycke på andra och Johnny på tredje. Och det ska väl mycket till, ska jag säga, att Papel inte tar hem totalen. Faktiskt. Men det är mycket poäng nu. Bara för att göra en liten jämförelse för folk om vi går tillbaka till 2015. Så det är i och för sig, toppen det är ungefär lika mycket poäng faktiskt, inser jag nu. Det är ju helt fantastiskt. Det var fel år att titta på kanske. När vi började. Ja, men det är ändå man kommer där uppe. Men du har ju historiskt att titta på Athene, Orion, Alma, Ronja som inte gjorde jättemånga säsonger. Men titta vad de ligger i poängligan liksom. Ja, precis. Och det är ju faktiskt jäkligt coolt. En sak som är ju helt sjukt, för det ser man ju här då att Lycke då, hon ligger alltså 3 i maratontabellen just nu. Ohotad, 3:e plats till och med. Vilket är helt jäkla galet. Efter så få säsonger. Det säger otroligt mycket. Galna resultat. Ja. En sak som jag tycker är häftigt är att en hund som Nala fortfarande ligger på 14 eller 13:e plats totalt. Faktiskt. Papel gick om Flash här nu efter norska mästerskapen. Det gillar vi inte, Katrine. Men det är sjukt häftigt är det faktiskt. Vi kan väl se, det är ju lättvikten som tar mest poäng, så har det alltid varit. Men tungvikten ser Birka ut och har en ganska bekväm ledning också på 37 poäng. 236 totalt och Neon har 199. Alla de här siffrorna är inofficiella nu, så ni vet det. Men ska man vara sån liksom då bara och sticka ut hakan lite? Och med tanke på förra året då, så de 3 bästa hundarna just nu som det har varit i Sverige den här säsongen. Papel, Asker och den stora. Birka. Ja. Om man ser till hela säsongen. Sen har du hundar som har stuckit upp liksom på vissa tävlingar och varit jävligt bra. Men Men det är de 3 som har varit helt fucking galna. Precis. Faktiskt. Sen är det då, ska jag vara lite sån då. Vad är mest imponerande? Papel. Kolla på motståndet.
det är trots allt en skillnad att hålla reda på 10 andra hundar och inte ha något eller ha det liksom då. Utan du helt kan köra ett eget race. Så Papell värderar jag högst. Ja, men Papell har imponerat på mig hela säsongen. Det är helt sjukt. Vilken jäkla hund som faktiskt slutar aldrig dra. Det är helt galet. Det missade sig att jag har även haft med danska Yoda. Varit med också på ett par tävlingar här. Så det är faktiskt skoj. Vi har haft 3 finska hundar också faktiskt med i år. Frankie, Caponator. 2 finska. Daisy här är det är den här Uppsala-hunden som har hamnat fel i min statistik tyvärr. Men och tyvärr Frankie finns ju inte med. Nej. Så att det är jättesynd. Nina. Ja, beklagar verkligen Nina. Skittråkigt. Hon har en ny hund nu, så jag varit och hämtat här nu i helgen. Så att, så mycket kollar inte jag. Nej. Nej, men den... men det är lite snabbt över året. Liksom. Jag tycker det har varit sjukt bra tävlingsår. Jag har suttit och fastnat många timmar framför streamerna. Jäkligt bra överlag skulle jag vilja säga. Jag har inte varit på någon tävling. Jag hoppas kunna komma med på EM. Det hade varit kul. Och få möjligheten att komma dit. Jag kameran en liten stund bara. Jajamän. Ja. Men jag är med på ljud. Så det. Yes, superbra. Du ska bara se hur jag gör det. Nej, men vi har ju haft mästerskap också som har varit bra i år tycker jag. Så att det finns inte så mycket att snacka om egentligen. Vi har faktiskt kvalade hundar i alla viktklasser. Vilket är jäkligt häftigt i år. Det är inte jättemånga tungviktshundar som vanligt, men de finns där. Svenska Waypool-klubben la ut på sin Instagram och på Facebook här för det är en vecka sedan nästan nu. En lista på alla hundar som är kvalade till EBPLs mästerskap eller europeiska mästerskap kan vi kalla dem. Och det var väl tanken att vi skulle tippa lite och se vilka hundar vi tror kommer ta de olika klasserna. Och om vi börjar då i plus 51. Om vi börjar, årets rookie är jävligt snygg. Årets rookie är röda för alla. Ja, precis. Svenska årets rookie, ja. Precis. Jäkligt cool. Sjukt roligt pris. Det verkade som att SM var en riktig hit. Dessutom NM hade norska mästerskapen också. De hade riktigt kul och trevligt där efteråt i alla fall. Så att jag tycker båda gott för framtiden. Ja. Jag sa till Lorena att det är obligatoriskt att stoppa hunden i pokalen och så. Eller hur? Extra skoj när det är en så pass liten hund. Abrav vann ju det 2017 då, när vi startade det och vi köpte in den där vandringspokalen. Jag tycker det skoj ju också. Det var en väldigt fin pokal till årets hund. Den har jag inte sett innan. Jag hoppas att vi får se den år för år också här nu då. Men ska vi göra så att vi tar samma ordning som SVK har lagt ut då, och börja med de tyngsta hundarna. Och då är det danska Obi och Targa som är de som är kvalade till EM. Och Targa vet jag inte med valp. Precis. Så att det känns väl, det är svårt att veta. Jag skulle säga så här att om Targa har återhämtat sig efter och valpat och alltså kan vara med. Jag kommer inte ihåg vad som står i reglerna. Det har varit ett visst antal veckor. Jag tror det var 12. Ja. Men jag vet inte. Nej, jag vet inte heller det. Men där skulle jag säga att där har väl Targa överhanden liksom normalt sett så. Ja. Faktiskt. Men ska vi skoja och se hur OB utvecklats? Som sagt, det tränas ju ändå en hel del. Ja. Och sannolikheten är väl stor att OB... Även om man bor på Jylland liksom. Eller hur? Men sannolikheten är väl stor att OB
kommer vara ensam i den klassen och därför ta hem det då. Birka är själv i minus 51. Så att det är väl en klar seger där. Frågan där handlar väl om hur mycket hon kommer dra den här tävlingen. Faktiskt. Frågan är också, för att normalt sett slår vi inte ihop på mästerskap. Nej. Men man gjorde det på SM. Så att, jag tror man behöver göra det här också. Jag tror nästan man behöver slå ihop minus 44 också har vi Börje och Vaja. Och jag vet inte om Vaja kommer ställa upp. Och då är det väl sannolikt bara Börje då. Så då känns det som att då kanske det bara är 3 hundar i plus 51, minus 51 och minus 44 totalt. Och då är kanske det värt att slå ihop dem i så fall. För det, trots liksom då, som sagt då, att man är lite regelidiot och sådär, men trots att man slog ihop på SM och grejer. Ja, det var fantastiskt. Och det var snabbt klart och liksom. Ja, men det flöt på bra tycker jag. Och jag tycker väl, alltså så som tungvikten ser ut nu så finns det ingen anledning att inte slå ihop. Till och med faktiskt skulle man kunna lägga ihop hela tungvikten i en klass. För att tittar vi på de som har kvalat i 37 då, det är Cosmo, Mace, Maximus och Neon. Och jag menar toppresultaten på de bästa hundarna Maximus och Neon vet vi att deras högsta nivå är extremt hög. Och den är ju i klass med Birka och Targa nästan, inte riktigt. Och grejen är ju också det, vara lite schysst. Alltså de stora hundarna, de har svårare att återhämta sig. Precis. Får de lite mer återhämtning mellan dragen så Ja, det är faktiskt schysstast skulle jag vilja säga att man slår ihop hela tungvikten. Nu får vi se hur de väljer att göra, men jag tror att det hade varit det absolut schysstaste. Neon är minus 37. Han är gammal nu. Han är gammal nu, börjar bli tunnis. Jag vet inte hur gammal han är, men han är väl 12-13. Ja. Sjuk. Det är väl Edgar som är äldre, tror jag. Liksom. Okej, det är så. Ja. Nej, men Maximus och Neon, det handlar verkligen om vem som har dagen där mellan de två, ska jag säga. De börjar gå lite åren båda två ju. Så att, Maximus. Jag har kört Maximus. Ja, precis. Men Göran, han är ju mästerskapstävlande så att får väl säga honom också. Jag tror toppen fortfarande kanske högre på Neon, för han har varit sinnessjuk genom hela karriären. Men det är ju det här. Han kan dra 3,5 ton ena dagen och 2 andra liksom då. Så att, Maximus känns mer jämn och Göran. Jag tror på Maximus. Ja, men precis. Och vi får se, det här är spännande. Minus 30 har vi Asela, Asker och Harald. Jag har inte hållit det hemligt. Det är en våt dröm att Harald, han var ju 1 pound för pound från Asken under säsongen. Och just det att just att kunna få den fighten i 30 igen, det hade varit så. Det hade varit fantastiskt nu glömde jag sätta på kameran liksom. Ja, okay. Men jag tror, och där är det, har inte Asker dagen och Harald har dagen, då kan det bli jämnt. Jag är hemskt ledsen, Therese, men Asela, jag har svårt att se att hon kan konkurrera med Asker och Harald om de har dagen då. Sen så har jag ju, det är ingen hemlighet heller, jag är otroligt förtjust i Asker. Så att jag tror väl att Asker... Jag tror ju han tar det med. Ja. Men någonstans så hoppas jag att Harald har dagen så att det kan bli fint. Ja, men precis. Faktiskt. Så att, men det är spännande. Oavsett faktiskt då. Nu ska vi se här. Sen så har vi då minus 25. Då har vi Dumle som vi redan har gett
lovord då. Och sen så Nikita som har gjort sin bästa säsong någonsin. 12 år gammal eller någonting, va? Ja, 12. Pansar som är galet bra. Ja. Extra bra om det är Therese som handlar. Lite så. Är det Therese som kör honom på EM så vinner Pansar. Jag skulle tro, Roffe har ju också en fruktansvärt hög högsta nivå, men där är det, jag vet inte om Roffe har slagit Pansar när Therese har handlat. Katarina är ju fantastisk handler. Jag fattar inte hur man kan köra så många hundar så bra. Men det är något speciellt när Therese kör Pansar. Frågan kunde istället vara hur många överhuvudtaget har slagit Pansar när Therese. Ja, det är sant. Så det är faktiskt sant. Jag menar, säsongen 2019 liksom då, när han sopade gatan med allt hela året och bara krossade. Nej. De två tillsammans är galna. Pansar börjar ju också bli gammal. Faktiskt. Ja. Så att... Men det är ju Asker med ovan. Man glömmer ju liksom att fan, de blir 9 år så. Ja, det är sjukt alltså. Det är faktiskt helt sjukt. Ja. Redan, det gick fort. Men jag skulle nog säga Pansar, Roffe och alltså ja. Jag tror det. Fredrik alltså jag vill ju att egentligen skulle jag önska att Dumle och Nikita fick dela på tredjeplatsen, för det var skoj med en dansk. Ja, det hade varit det. Men sen kan det liksom. Sen är det ett mästerskap. Ja. Gamblar du på fel vikt och det biter dig i röven. Ja, då är du utanför. Ja, men så är det. Så är det verkligen. Det kan gå åt vilket håll som helst. Fråga Klantarslet. Det ska bli en väldigt rolig klass att titta på. Fråga Klantarslet från SM. Ja. Ja, vi kan ta det efteråt. Ska du få redogöra för det. Ja, precis. Jag grillar dig lite. Nej. Ja, men om vi går vidare. Alltså, nu är det ju sjuka klasser kvar. Det här är helt galet. När vi tittar på minus 20 då. Kvalade hundar är Alaya, Bazooka, Bus, Doris, Fia, Finkel, Gizmo, Ivy, Ninja, Peri, Vira och Yoda. Och ja, fansen säger man här alltså. Du vet, alltså det Vira, Alaya och Ivy har visat i år. Det här kan vara en av de häftigaste fighterna vi har sett i EVPL. På länge. Grejen är, jag har ju varit Ivy-fan sedan tidens begynnelse. Och semipensionär. Tran, vis nog, körande bara en dag. Och hon har ju gått in och smiskat. Alaya är tillbaka där hon var för några år sedan. Eller i närheten av. Och Vira har gjort det förbannat bra. Den är svår typ. Ja, precis. Kommer de här 3 hundarna så är jag rätt säker på att de är på pallen. Det sjukaste är att hundarna som kommer utanför pallen är ju snuskigt bra här alltså. Ja, den enda eller spontant då den jag tror är närmast pallen är Doris och Marie. Ja, det har sett sjukt bra ut för dem, måste jag säga. Vi vet att Finkel är stark så in i vängen. Samma sak med Bazooka. Men Bazooka och även Ninja har ju också visat att högsta nivån är ju väldigt hög. Men just i år så känns det som att det är Alaya, Ivy och Vira som fightar som pallplatserna. Ja, det skulle jag säga. Och jag får vara lite patriotisk där kanske och hålla då Vira som mitt hopp då. Lite svenska medaljer. Det har varit mycket norska vinster genom åren. Nu är jag sådär, då är jag tvärtom då va. för hjärtat säger Ivy. Ja. Och gärna säger Alaya. Det ska bli sjukt spännande att se den klassen alltså. Ja. Det är ju en kul klass att jag har hamnat i. Det är liksom spännande. Ja.
Ja, precis. Jag hoppas ju verkligen att alla de här hundarna kommer också. Det ska bli riktigt, riktigt spännande. Yes, raskt vidare. -15. Anmälda där då har vi Betty, Dinja, Edgar, Flicka, Oldfield. Eller kvalificerade menar jag, inte anmälda. Papel, Pixie, Siv, Svea, Tigra och Toja. Vad säger du? Nu vet jag inte så mycket om Toja. Nej. Eller lite vet jag. Så. Men de jag spontant känner som grejen är, Papel vinner det här. Det är liksom ingenting att diskutera. Det är en fight om andra på skedjeplatsen här. Ja. Det ska hända någonting. Det är de andra pallplatserna. Det var samma på SM liksom. Och jag tävlade i klassen på SM. Så I know. Just det. Och grejen här, det här kommer låta lite elakt kanske. Då. Men de flesta hundarna efter som då faktiskt har pallchans har också ett problem med tangle. Så det kan gå precis hur fan som helst. Men ska sägas, Pixie gjorde sin bästa, och hon är bra på att tangla. Duktig på det. Hon gjorde sin bästa tävling på SM någonsin. Ja, tycker jag. Helt fantastisk. Svea, jag som kodar till det. Trots att det här är liksom ett mellanår, hon har varit skadad och det ena och det andra. Ja, hon är ändå med på SM liksom. Så att det är SM, det är ju lite samma hundar. Ja. Det har ju varit en norsk klass som har blivit väldigt svensk. Ja, de har gått från 15 hundar per tävling minus 15 till en eller två. Men precis. Ja, nej. Jag tror den vassaste utanför, och det var mitt tips på SM med. Det är Siv. Men så hur det gick på SM. Men vi vet varför det var så på SM. Precis. Så Dinja har gjort en bra säsong. Verkligen. Men jag tror inte hon är riktigt där ännu. Det är lite... Det är som sagt var, det är så jävla öppet efter. Jag kände det på SM, just det att det kan gå hur fan som helst. Det var liksom Papel vinner och sen kan Flicka, Siv, Svea, Dinja, alltså om Oldfield har dagen. Oldfield det är väl Tigra i Norge. Ja, jag tänkte liksom, så det kan, och han var inte långt efter Svea på SM. Det skilde en pound för pound, och Svea hade en upp till Dinja, och sen var det en eller två upp till pallplatsen då, Flicka. Ja. Så att det kan gå hur fan som helst. Den är svårtippad. Det enda är liksom, händer det inte någonting drastiskt så vinner Papellen. Liksom. Precis. Och sen är det jätteöppet för resten där. Precis som du sa, Pixie gjorde en fantastisk tävling. Så jag Pixie samma nivå på EM som på SM, så tror jag Pixie är på pallen. Men det kan ju, som du sa, det kan lika väl vara Flicka och Dinja. Det kan vara Pixie och Siv. Det kan vara Tigra och Pixie. Alltså, det finns så många kombinationer. En sak man inte får glömma heller. Det går på räls. Ja, okej. En hund som Tigra då, som utnyttjar hela banan när det är dört. Hon tjänar ju faktiskt jättemycket på att det är smart. Så är det. Så att, det gör ju bara henne ännu farligare. Precis. Nej, så att den är hur lurig som helst. Sen Toja, det är ju en sån hund jag älskar. Hon är så sockersöt och underbar. Och, Men det känns ju som att det är som upplagt nästan för en hel svensk pall här i 15 i alla fall. Ja, vi får se. Jag kanske kör Svea på EM med. Never know. Spännande.
revansch efter SM. Ja. Ska vi ta den lite snabbt då? Ja, men vi tar det efteråt. Vi tar SM sen. Ja. Alltså, jag skulle ju vilja säga att minus 15 är det mest svårtippade. Men minus 10 är ju ännu tuffare. Då har vi ju kvalificerade hundar till minus 10. Det är Alexa, Fender, Beauty, Idefix, Jet A1, Kit, Lago, Sassy, Luna, Ravn och Rufus. Och Sassy tar det. Jag tror också Sassy tar det, ska jag vara ärlig och säga. Ja. Hon missade SM på grund av löp. Men tävlingen innan, hon såg ut som en jävla galen yxmördare. Hon gick ju bara in och gjorde det hon skulle. Pang, bom, köra över, färdigt. Ja. Tack och hej. Nej. Men samtidigt så har vi ju, du vet, alltså om man tittar på de norska tävlingarna så är det också, du vet, ena dagen så vinner Kit, andra dagen vinner Jet. Sen så är plötsligt så Idefix uppe och vinner. Alltså Rufus och Ravn och alltså ja, den är så, men hon måste vara favorit. Med tanke på hennes säsong, hur hon har gjort det och liksom, hon är en av de tyngre i klassen. Ja, och är det så att det går på räls, om man tittar på hur det såg ut i så hon lyckas ju liksom. Ja, och i och med att det går på räls, om man tittar då på hur det gick på uppslaget då, så tog ju Sassy det båda dagarna. Inte med mycket, men trots allt. Och så hade vi Jet A1 på andra plats på båda dagarna. Och så tror jag att Rufus, ska vi se, jag ska bara dubbelkolla. Precis, ena dagen är Rufus 3 och andra dagen är Kit 3. Så att här skulle jag nog säga att ja, det är sjukt öppet. Sassy håller vi båda två som vinnare. Hon har sett starkast ut. Och Kim liksom, dels träningsmässigt och hela grejen liksom. Och hon har ju som sagt hon har gått in och dragit precis det hon behöver för att vinna och sen bara bye bye. Vi har inte sett maxet på Sassy ännu. Nej. Och resultaten hon har gjort har varit wow. Så att, Ja, och det verkligen. Men sen som sagt, efter det så är det ju, jag skulle säga att det står mellan Idefix, Jet A1, Kit och Lago och Rufus efter det. Men där har vi också, alltså både Ravn och Ravn kan ju lätt slå sig in där också, även Luna. Så att det är en skitsvår klass. Ja, men det är liksom kanske den mest svårtippade klassen på hela EM. Sjukt kul att det är så mycket hundar i minus 10. Det kommer en till nästa år förmodligen. Ja, ännu bättre. Lille Tor, han väger 5,1 så det är jättebra. Ja, klockrent ju. Minus 5. Där har vi kvalificerade hundar. Johnny, även en Luna här fast en dvärgpinche istället. Och så Lycke och Tia. Det blir norskt i alla fall. Ja, Tia börjar bli gammal. Men hon och Runa har gjort det bra. De har gjort en bra... Alltså, de gör det alltid bra. Det kanske inte alltid är topp. Men det går aldrig någonsin räkna bort Tia. Hon är på fallet. Ser hon. Tror jag på mästerskapet. Ja. Så kan det mycket väl vara faktiskt. Och jag tror att alltså hur mycket jag än gillar Johnny och har haft en sjukt stark avslutning på säsongen. Han vann väl norska mästerskapet, va? Ja, precis. Men Lycke och Rels alltså. Ja. Det blir en tuff fight alltså. De har ju legat nära varandra pound for pounds hela tiden. Så att vi kan ju lägga till här då att i minus 10 så vann ju Luna, Jack Russell. Luna vann ju norska mästerskapen överlägset. Så att jag menar det bara visar hur tajt minus 10 är. Men minus 5 så är det... Men den har ju en bredd som den aldrig har haft. Ja.
verkligen. Det skiljer 2,5 pound för pound på norska mästerskapen mellan Lykke och Johnny. Och det har väl sett ut så nästan hela säsongen. Det har varit så pass tajt liksom. Så att, ja. Ja, jag köper Johnny. Ja, då håller jag på Lykke. Ja. Bara för att vi ska ha lite olika då. Ja, det är lite så, lite hjärta där. Alltså, jag älskar den. Jag träffade honom i Göteborg. Första gången, då liksom bara, det var sådär. Sen är det som min jet då när jag träffade honom. Ja. Och också sådär, han hade ju fan muskler på öronen. Han vill jag ha. och det var likadant. Och den här lille jäkeln då. Johnny, han har sån karaktär med. Det är liksom hela paketet är. Och bra handler och nej, jag kör Johnny. Sjukt coolt. Ja, det ska bli jättespännande att se faktiskt. Ja. Jag kan lägga till att här nu inför EM så i min ranking då så har Asker precis sprängt 500-poängsgränsen, vilket är en väldigt svårt att göra då. Men han leder på 506 poäng. Papell är 2 på 479 och Pansar är 3 på 459. Så att, men han är skuggad av Alaya bara 5 poäng efter. Så att det kan hända grejer här efter EM. Så att sjukt spännande att se faktiskt. Och Birka har jobbat sig upp till en 9:e plats och 10 är Neon som tungviktshundar då. Så att det är ändå kul att se det. Spännande. Jaha, men du, SM som du strulade till dig. Ja. Jag körde ju en repris på EM när jag körde Rhino. Ja. Det är ju det. Genom alla år med Bella, Skilla, Fisen. Jag tror jag har 2 varningar med dem. Sen har jag ju disk med Kajsas Nidis. Saga vet vi ju hur det gick. Det där jag anstaffar. Rhino som sagt var slutade med disk. Jag skyller på Heidi. Så nej. Svea tanglade. Hade klart, ställer upp. Och innan jag får klartecken går jag. Jävla klantarsle. Som sagt var, man är inte van att bli varnad. Jättekonstigt. Så jag bara ställde upp och liksom så bara. Jag började liksom glida iväg med foten. Det var liksom, Men det är väl en bra påminnelse för de som inte är så vana vid att tävla. Även då Tobbe som har gjort så pass många tävlingar genom åren. Är så lätt hänt. Och man tappar fokus en liten stund. En tangle ställer upp. Jari börjar höja huvudet, Tobbe går. Så att, nej. Sen är det var kul. Svea gick jättebra. Vi hade kul som fan. Det tråkiga var att jag hade fått saker och ting precis dit jag ville ha dem. Och det var lite, jag visste det var ett drag för pallplats. Så jag vet att jag hade undrat igång det. Det var lite struldraget innan. Men vi vet Sveas, även om hon har varit skadad och liksom träningen varit sådär. Vi vet att när hon, då är hon med liksom. Så att, men nej, jag är skitnöjd. Det är liksom, och ändå grejen är ju liksom sådär inför nästa säsong redan då man har Svea här. Så ja, med tanke på träningsdosen och att hon ändå är med och fightas. Det kan bli kul nästa år. Men vi får se. Och det är som sagt var inte bestämt vem som kör på EM. Nej. Ni får se lite. Men ni får in lite träning och sådär också tillsammans då? Ja, vi ska köra. Förmodligen imorgon så kör vi vagn på söndag. Så så det. Och jag gick DV med Börje igår. Oj. Nice. Och sen fick det är ju brumbjörnen va? Sen har ju Eva nu med den lilla isbjörnen då. Kaj!
Han gick med sele igår för första gången. Nice. Ja, han studsade omkring som en jävla öde. Alltså, jag tittade bakåt ett par gånger för han så gick lös liksom då, va? Och så gick jag med Börje och så hade jag Eva bakom mig med den här lille och det var liksom bara galopp liksom då. Han sket fullständigt. Jag hade sele och grejer på sig. Ja, vad härligt. Jättekul. Och så var det då Tor med som kommer till nästa år. Dvärgpinsen. Ja, precis. Ja. Fantastiskt liten hund. Ja, det ska bli skoj. Kul att ha lite minus... Nej, just det. Han hamnade i minus 10. Ja, för han var precis över där. Han ligger precis. Han kanske går upp något högt och sådär. Men han är rolig. Vi vet ju att vår vagnmatta, den kombinationen att den är tung, jobbig. Men så är det verkligen. Han drar stora vagnar själv redan. Han är 14 månader. Och han tar emot. Han blir inte stressad. Nej. Han blir bara tjurig. Så att, det är den mentaliteten man vill ha ju. Den får man ju inte alltid gratis liksom. Utan att de bara sänker skallen och kör vidare liksom. Det är ju drömmen, faktiskt. Om vi inte klantar till det liksom och pushar honom hårt så det kan bli intressant. Ja, vad spännande. Nej, men det ska bli jätteskoj faktiskt att se. Jag skickar ut det till de som lyssnar att titta och se vad ni har för möjligheter och lösa tävlingar inför nästa säsong. För att som det ser ut nu så ryktesvägen är ju det här bara då. Vi har ingenting bekräftat ännu men det ser ju ganska mörkt ut i Sverige nästa år när det gäller tävlingar. Och jag hoppas att alla kan rota lite hemma eller vad man ska säga och se om man kan hitta någon lösning på det där. För att kolla runt liksom. Ja. Och det är ju så. Som sagt var 2017 när SVK bildades. Vi fick använda en nedlagd bana i Bottnaryd som var som den var. Vi körde på massa konstiga ställen de 2 första säsongerna faktiskt. Och det var ju liksom bara, Jocke Melvin jobbade på ställe, de hade ett lager det gick att köra på. I Höganäs det fanns en liten bollhall. Gränna. Kanske den roligaste tävlingen jag har gjort fast den var som den var. Så att ingen idé är en dum idé. Ja, men lite så är det just nu liksom. Jag hoppas att alltså det behöver inte vara rekordmöjligheter varje tävling. Nej, det är lite den jag märkte lite i Göteborg. Just att många nya är så vana nu när till och med matttävlingar blir så bra som man blivit. Så är de vana vid att det alltid är skithöga pound för pound. Speciellt på de mindre klasserna. Och så kommer då Göteborg. Men grejen är liksom, alla vet var problemen ligger i Göteborg på banan. Man vet, jag sa detta till tvillingarna gällande Dinja såg ju Papel i Göteborg. Papel är samma svaghet som Fisen hade. Fart mot slutet. Vad finns det i slutet i Göteborg? En backe. Ja, det är alltid alltså... så att man vet ju om det här att det inte flyger iväg. Alltså 70 pound för pound i Göteborg oavsett klass är liksom det är bra. Men ofta flyger det verkligen 60 liksom. Man ska ju komma ihåg då, alltså bara ta upp lite så här, alltså lite snabbt för att alltså i Göteborg banrekordet pound för pound i Göteborg det är 84,27. Det är fantastiskt bra, men det är Lycke också. Och sen så har vi liksom Lycke har plats 1 och 2, Pi är 3:e bästa någonsin, sen är det Lycke, Alaya. Sen är ju Neons fantastiska på EM för 2 år sedan. 2772, 74 pound för pounds. Men sen har vi Lycke, Asker, alltså är på 10:e plats då. Men de 15 bästa resultaten är mellan 72 pound för pound upp till 84. Så att jag vet, Skilla hade ju banrekord på 64.
där i ett par år. Jag skulle säga det liksom... att dra 60 pound för pound i Göteborg är svinbra. Ja, inget snack om det. Det coolaste tycker jag är att förutom PIS resultat som var 2019 så har vi Ivy 18 och 19. Alla andra resultaten är de sista 2 säsongerna eller 3 säsongerna, vilket är jäkligt häftigt. Det är 22, 23, 24 och 25. Så att göteborgarna har gjort ett fantastiskt jobb med den där banan. Sen är det också då att Sivert servade den vagnen i början av säsongen. Ja, och det hjälper ju säkert till. Liksom. Så att det är liksom, det har ju påverkat detta året. Ja. Jag menar tungvikten, så är det fortfarande så att Flashs resultat från 2019, det är 5:e bästa tungvikts pound för poundet fortfarande. Liksom. Och de som har slagit det är Birka, Maximus och Neon. Det är ju, alltså, så att det är verkligen är det galet. Jag tycker, fastän det har varit min hatbana, men det var den enda banan Fisi fick stryk på till exempel. Men jag älskar allting med Göteborgsbanan då. Liksom, och stämningen där uppe, hur det ligger i Hammarkull. Nej, och den är nyttig. Ja, jag tycker den är jättebra. Just att det ska inte alltid vara bra. Nej, men, och grejen är så att den är ju bra. Den är bra. Det är det här som jag... Alltså, för alla som är ganska nya så är det så här att Göteborgsbanan är en väldigt bra grusbana. Ja, det är bara det att banor som Östfold och Vallberga är extremt bra. Det är det här som är, det finns ju nivåer på det. Liksom. Men, alltså, och Östfold, jag menar det som sticker ut, det är ju Battle for Records eller vad den heter. Ja, precis. Den tävlingen som sticker ut mest. Ja, men så är det ju verkligen liksom. Alltså Östfold så är det fortfarande så precis. Det är den tävlingen som sticker ut något extremt mycket. Sen så är det, de har ju likadant där, nästan alla topp 20-resultaten i tungvikten i pound for pound på Östfoldsbanan, de är från 2022 och framåt. Ja. Så att de har ju också fått till det jättebra nu där. Men det är också, tittar man på de resultaten så är det i princip Neon och Maximus och Birka som har dragit alla de resultaten. Och det är inte så förvånande. Nej. Men det är fortfarande så att snittresultatet i tungvikten, topp 50, det ligger någonstans mellan 50 och 60 pound för pound. Och det är extremt bra i tungvikten. Ja, vi måste ha balans på det här liksom. Ja. Alltså, jag tror det är liksom sådär ballpark figure sådär. Men då när vi började kommer jag ihåg Hera med min kompis Josefin Jensen slog ju svenska rekordet 2010 eller någonting i Jönköping. Och det var typ 60-65 pounds per. Ja, det kan du ju se snabbt, för hunden har ju typ 3 resultat eller någonting. Precis. Och ett av dem är svenskt rekord. Ja. För jag menar, kollar vi på den gamla Göteborgsbanan som var en bra grusbana den också. Då är det Nick som det sticker ut 2014 som gjorde 47 pound för pound. Sen har Flash andra och tredje resultaten där på 38 pound för pound, båda de två. Sen är alla, alltså det är första då är 47 och andra är 38,3 och tredje är 37,8. Jag menar, och det är en i tungvikten då ska vi säga, det är en jättebra, alltså det var en bra grusbana. Och den hade ju i lättvikten var banrekordet på den från 2014 på 57,19. Alltså just det här med lite balans på förväntningar liksom. Vallberga och räls och Siverts räls de är ju helt otroliga när vi pratar rekord över 100 pound för pound. Liksom. Ja. Eller till och med 144 respektive, vad är det? 163 pound för pound på Vallbergas räls, va? Ja, 163. Det är ett sjuka resultat i EVPL. Liksom. Ja. Så att, Ja,
Det behöver balanseras upp lite liksom. De här förväntningarna liksom. Och sen så samtidigt så är det ju, jag ska inte sticka under stolen med att det är jävligt coolt de här rälstävlingarna där det är så här höga pound for pounds. Det enda jag saknar lite är ju att arrangören skulle faktiskt gå ut med vad är det för lutning på rälsen. Ja, den där är ju... Ja. Den är ju... Alltså jag förstår precis varför du tänker som du gör. Och det är inte fel liksom. Samtidigt så EVPL-reglerna är ju... De är ju ganska tydliga när det gäller lutningen. Ja, visst är de det. Sen finns det inget riktigt bra mätverktyg kanske. Nej. Det är väl mer det. Ska man ha en riktigt bra, det går inte att lösa. Liksom. Det är laser liksom. Ja, men precis. Så att, men där är frågan, liksom, om man ligger närmare den nedre delen i regelverket eller om man ligger närmare den övre delen. Och jag skulle tippa på att så som rälstävlingarna har varit från det att Sivet byggde sin räls, alltså innan Vallbergarrälsen, så även om Sivet vill ligga så nära 1% som möjligt så har vi ju tävlingar där också där vi funderar på om vi inte ligger närmare 0,75 egentligen. Ja. Så att, det gör ju mycket. Alltså 0,25% gör mycket. Ja, samtidigt så får man ju också komma ihåg då att alltså 1% är 1 centimeter per meter. Det är alltså 2 millimeter per meter mindre i lutning och det är ju, eller 2,5 millimeter, men det är fortfarande så pass lite att det är väldigt svårt att mäta utan väldigt exakta verktyg liksom. Ja. Plus att rälsen, den är ju inte 100% rak alltid, för du får alltid en liten nedböjning emellan och För det är rätt skoj, för tittar man på det, Vallbergarrälsen och Sivets räls, de är väldigt lika i sin uppbyggnad. Men om du tittar på vagnarna så sitter hjulen på olika håll och det ser ut som att det är olika antal lager på dem. Själva rälsen ser ut att vara likadan egentligen, alltså som är på balkarna, men balkarna ser ut att vara lite olika. De är byggda lite olika, de här rälsbanorna. Liksom. Så att det var spännande att ha dem bredvid varandra och jämföra dem. Samtidigt så kolla på, har du sett den Bully Max dokumentären på YouTube? En sån räls som är helt flat är ju helt brutal liksom. Visst är det så. Det är ju liksom, ja. Sen då när vi, inte snackar mästerskap på det. Fan, jag är fortfarande inne på att det borde vara på minst 2 underlag. Mästerskapen? Ja. Sen 2 dagar. Det här är så här främmande tanke, men danskarna har ju bevisat det och de har ju bevisat det utomlands på 100 ställen. Det går att köra 2 tävlingar på en dag. Ja, jo, det går det. Jag tror inte vi skulle lösa det i Sverige dock. Kan vara svårt. Men det hade varit så jävla intressant, för just det som saknas lite i klasserna från the old days, det är allt det taktiska. Eller mycket av det taktiska. Så är det ju. Så att en sån grej hade varit liksom just det att hur mycket ska jag trycka i första? Eller även om jag kört det på 2 dagar. Hur mycket ska jag trycka dag 1? Ja, min hund är dag 1 eller dag 2 hund. Ja, och det där är ju historiskt, så ser vi att de flesta hundarna placerar bättre dag 2. Historiskt sett så brukar det se ut så. Men där är ju så svårt också, för jag gillar ju också tanken med att ett mästerskap, det är ett tillfälle. Det är som VM-finalen i fotboll. Det är en match. Ja. Det är liksom, jag splittrar det liksom. Samtidigt hade det varit jävligt kul. Det var spännande att se. Inget snack om saker. Det hade varit en annan utmaning.
Ja, helt klart. På tal om det så hade det varit jäkligt kul om det kom ner lite EVPL-hundar ner till Southsides Lasses tävling i Förlåt Lasse, jag skulle ringt i veckan men veckan är inte slut. Men för det hade varit jätteskoj. Jag vet att det är anmält lite hundar dit, men jag hoppas att fler jag är lite sugen på att köra med hans. Men, ja, det hade varit kul. Tror jag. De kämpar på rätt bra där nere. Liksom, och, verkligen. Regelverket passar ju, så att säga. Och det kommer hundar därifrån till EVPL-tävlingar. Liksom, ja, precis. Ja, men det hade varit gött ju. Jaha, men du, då har vi tippat och tjötat lite. Ett schysst 100:e avsnitt, tycker jag. Så får vi väl se här vad det blir för fler gäster och sådär framöver. Avsnitt 100 har inga skandaler, det är ju det är inte likt oss. Ja, det är sjukt ju. Det är helt fantastiskt. Nej, men det är, jag tycker det har varit en så bra säsong också. Så det känns, då jag kände som jag gjorde när det gäller förra säsongen. Denna säsongen, trots att jag kodade till det i Göteborg och på SM, så har det varit en jävligt kul säsong. Det lilla man har varit med om, det man har följt och liksom det ena och det andra. Det har varit en trevlig och bra säsong, och SM var en jävla bra avslutning på den svenska säsongen. Ja, men det tycker jag. Jag gillar det. har varit bra streamer och man har ansträngt sig på många håll och kanter. Rebecca pillar ju en del med det nu, har jag hört. Ryktesvägen då. Så att det kan vara så att det blir än bättre på EM. Jag bara hörde något som hastigast. Ja, men det gillar vi att höra. Jag tror att det är en otroligt viktig del. Jag har tjatat om det där. Jag sa det. Jag har din gamla resultattavla liggandet. Men den funkar ju. Den är simpel. Ja. Precis. Så att, det är ju nästa steg liksom. Lite så. Den där och jag tror det är lite det hon gillar med. Så att, det är klockrent. Du skickar den till en om du vill. Om hon vill ha den. Ja, precis. Och det är bara att hojta till för dem som är intresserade. Liksom. Samma sak är det. Vad var det jag skulle säga? Jo, men den här LED-listen som det är väl Patrik som har tagit fram. Ja, det är Patrik som ligger bakom den. Det är också klockrent. Den är fucking bra. Den är fucking bra. Verkligen. Så att, nej, men det händer. Alltså många bäckar små. Det är svårare än så är det inte. Nej. Hör ni VP Sverige? Vi är positiva. Herregud. Vi har liksom bara gott att säga det. Det är liksom bara solsken och rosor då. Eller hur? Nej, men alltså, det kan vi väl lägga till. Lite ironisk får man vara. Det får man vara. Ja, nej för fan. Men vi är ju överlag väldigt positiva hela tiden. Så är det ju självklart saker. Det händer ju grejer år från år och sådär liksom. Men nej, det var skitskoj. Så att det får vi bara hoppas att det går att dra vidare till nästa säsong och att finnarna orkar eller har möjlighet att dra igång sin verksamhet också. Jag vet att de tränar i alla fall en del. Precis. Och sådär. Det finns ju en bana där, men den är lite för kort. Den rälsbanan som finns i vad jag förstår det i Finland. Så att den passar inte i deras regelverk. Ja, precis. Jag vet inte om det är deras, men den finns där i alla fall. Så om jag förstår det. Ja, så är den lite för kort. Det är synd ju. Så att, och så ska vi väl se om det blir några regeländringar. Så får vi ta och gå igenom regelverket sen. Men det blir ju inte inför nästa säsong. Den är... Ja, som sagt var, det har inte kommit ut någon info om några ändringar och det ena och det andra. Så är det liksom, man upptäcker hela tiden saker.
man ska gå in och leta efter någonting då och så bara, nej, det är försvunnet. Ja. Sådär, ja, så att det är det tråkiga. Att det är så mycket grejer som försvunnit, bara försvunnit, och det är liksom inte, vi vet inte varför, hur, när. Nej, precis. Ingenting. Så att och vissa grejer är stora. Ja. Ja, men och ett av problemen där, vi vet båda två, vi har suttit i VPL båda två. Vi vet hur mycket jobb det är och hur svårt det är att få ordning på det där i en Facebookgrupp. Och jag tror och dessutom på ett främmande språk. Precis. Och jag tror att den behöver regelboken. Den får jättegärna ligga på hemsidan som den gör nu, men den måste också finnas i ett pdf-dokument som också ligger för nedladdning, så att den, för det är mycket svårare att ändra i det. Ja. En hemsida är så lätt hänt att det blir inte att man medvetet tar bort något, men att det råkar försvinna, eller det är någon kodning som blir lite sned eller någonting och så försvinner någonting. Så jäkla lätt hänt. Så att ja, det är väl egentligen den biten. Och samtidigt, det ultimata hade varit om man hade tagit en ordentlig genomgång av det, men jag har full förståelse för att ingen orkar sätta sig ner och göra det. Ja. Visst fan är det så. Det var ett hästjobb när det gjordes förra gången liksom. 2017, 18. Ja, där någonstans. Ja. Och där tror jag det var det stora droppet, för att man flyttade runt saker och man klippte och klistrade, och då tror jag att omedvetet så råkade försvinna lite grejer där. Ja, det var då när de byggde om strukturen. Det var lite den vevan jag lämnade. Eller, ja. Och de som gjorde ett jättebra jobb, det är inte det. Men, och som sagt, jag tror verkligen inte att det var medvetet från någon sida. Men jag tror att det började trilla bort lite grejer där. Tror jag bara. Tyvärr. Ja, men det är ett senare problem, Tobbe. Ja. Det skiter vi i nu. Nu får vi rätta oss efter de reglerna som finns för tillfället. Och fokusera på EM. Jajamän. Vi hoppas att det kommer mycket folk och att det blir lika bra stämning som det verkar vara på de andra tävlingarna. Så men då säger vi så för idag då. Tycker jag. Ja, klockrent. Lite över en timme. Ja, det är väl lagom, tänker jag. Det är lagom. Hinner vi bli trötta också. Ja, precis. Fan vad trött hela dagen. Ja, men eller hur. Skitbra, vi säger så då. Tack så mycket. Tack. Adjöken. Adjöken.